Hej allesammans och välkomna till det här digitala frukostseminariet om konspirationsteorier och hur de hotar vår demokrati. Jag heter Robin Wetter och idag ska jag leda ett panelsamtal. Vi kommer först få höra en presentation från Andreas Önnefors. Sen så kommer vi ha ett litet samtal med Andreas, Kalle Tunnell och Per Enerud. Kalle Tunnell är administratör, admin, vad säger man? Redaktör, kanske moderator, förlåt. I en grupp som heter Jag är här på Facebook. Per Enerud är senioranalytiker på Myndigheten för psykologiskt försvar. Och Andreas Önnefors, som vi kommer ha med oss på länk idag, är professor i idéhistoria. Han sitter i Berkeley i Kalifornien. Vi kommer först ta den här presentationen som är runt 40 minuter. Och sen så kommer vi komma in och hålla ett litet samtal. Ni får jättegärna ställa frågor i chatten. Vi kommer, om vi hinner och liksom i den mån vi kan, ta upp dem här. Men jag tror inte att vi ska egentligen hålla på så mycket innan Andreas får börja prata. Så att vi ska se om vi kan få in Andreas. Hej Andreas! Hej! Hör du mig nu? Jag hör dig. Ah, vad bra, gud vad skönt. Jag var lite orolig där att vi skulle behöva liksom tänka om och flyga in det nu. Det hade blivit jättestressigt. Hej Andreas. Hej. Det är liksom, det är kväll hos dig, eller hur? Och du sitter i Berkeley, det är så här rätt, i Kalifornien. Ja, jättebra. Vi gör så här, jag lämnar över till dig så får du presentera. Och du får jättegärna presentera dig själv. Och sen så kommer vi komma tillbaka in hit och prata med dig om en liten stund. Så take it away. Tack så mycket. Tack, tack. Så, ja, hej och välkomna hit. Jag heter Andreas Önnefors och professor i idéhistoria. Just nu är jag gästprofessor på University of Berkeley, California, Berkeley. Och jag är också tillträdande rådgivare för medieinstitutet FOIO och driver mitt egna företag Hyperhelikon. Jag kommer idag att prata om ämnet Därför är konspirationsteorier ett hot mot demokratin. Och jag kommer i det här föredraget gå in på ett antal punkter. Först kommer jag att presentera mig utgångspunkter för det hela. Jag kommer att komma med några definitioner som vi behöver kunna ha för att föra det här samtalet. Ta de fyra nivåer av användning av konspirationsteorier. Radikaliseringspotentialen med konspirationsteorier. Och sen säga något om hoten mot centrala politiska gods för att vi ändå pratar om hoten mot demokrati. Och hur konspirationsnarrativen om den politiska ordningen egentligen ser ut. Och sen är jag väldigt glad över att vi har en panel som diskuterar också ansvarsfördelningen. För att frågan är också så här, vem ska egentligen bemöta det här hotet med demokratin? Alltså att jag som forskare forskar om det här är en sak, men finns det någonting som myndigheterna kan göra? Finns det något som de sociala aktörerna i civilsamhället kan göra? Och det hoppas jag att vi kommer att kunna komma in på i den efterföljande paneldiskussionen. Men för att börja, utgångspunkten för mitt arbete om konspirationsteorier har varit att vara med i ett forskningsprojekt som heter Comparative Analysis of Conspiracy Theories in Europe, som pågick mellan 2016 och 2020. Hemsidan conspiratytheories.eu finns fortfarande kvar. Vi samlade ungefär 150 forskare från ett 30-tal länder och koordinerade fler vetenskaplig forskning i området. Och vi samarbetar också med aktörer utanför akademin, med journalister, politiker, civilsamhället, undervisningssektorn, vetenskapskommunikatörer och säkerhetssektorn. Vår huvudsakliga output, alltså produkt av projektet, var Routledge Handbook of Conspiracy Theories som kom 2020. Och den skulle lanseras i princip helgen innan corona bröt ut i Bryssel. Och vi har också lanserat en bokserie som heter Conspiracy Theories där det har kommit ett antal böcker allt sedan 2020 och har publicerat material på plattformen The Conversation. Till exempel en podd i fem delar, en expert guide to conspiracy theories. Som jag sa innan så var det perfekt timing att, kan man väl kanske säga, att strax innan pandemin bröt loss, då handbok lanserades. Det var som sagt ingenting vi var förberedda på. När vi började med projektet 2016 var det också ett slags ödets ironi att Brexit-folkomröstningen och presidentvalet i USA
hade ägt rum. Och det kan man säga är ju ett bra startskott för ett sånt här projekt när vi väl drog igång det. Och jag ska återkomma till de två händelserna för att de illustrerar ganska mycket också varför vi anser konspirationsteorier ett hot mot demokratin. Men framförallt så har jag sedan jobbat vidare i det här projektet med två böcker som jag har varit med att både skriva i och publicerat. Den ena handlar om konspirationsteorier i Norden och den andra heter Europe Continent of Conspiracies, om konspirationsteorier i och om Europa. Och där har jag till exempel skrivit ett kapitel om konspirationsteorier i terroristmanifest, vilket också är en viktig aspekt att komma ihåg, att allt sedan Breivik så finns konspirationsteorier som en bakgrund i terroristmanifest. Sen kom pandemin och i november 2020 så anordnade jag en samverkansworkshop med olika aktörer i Sverige där bland annat MSB deltog, och man tyckte att det var en bra idé att jag skulle skriva en rapport, och den finns alltså då också öppet tillgängligt, och mycket av det som jag säger idag finns också att läsa i denna rapport, konspirationsteorier och covid-19. Ett snabbt växande samhällsutmaning, som rapporten heter. Och många av de här modellerna och definitionerna jag berättar om idag finns också att läsa om öppet i den här rapporten, som också översatts till engelska och som har fått en ganska stor spridning. Och för att börja med definitioner då, så är det viktigt att göra en klar precisering av vad jag egentligen menar med konspirationsteori, för att det finns olika uppfattningar i forskarvärlden om vad det egentligen betyder. Men för mig är det viktigt att liksom nämna den här i början så att vi är på samma not, så att säga. Och för mig så uttrycker då en konspirationsteori och kommunicerar föreställningen om att händelser och deras orsaker inte händer av en slump, och att världen som påverkas av dessa händelser är indelad i två sfärer. En sfär av onda konspiratörer och de goda offren för den konspirationen. Planen för konspirationen har förberetts och genomförs i hemlighet i avsikt att skada andra, och de som utför den här planen rör sig i ett osynligt, mörkt och hemligt område utan insyn. Vad som sen ofta händer i konspirationsteori är att man skuldbelägger eller demoniserar konspiration, de som utpekas som skyldiga. Och dessutom hämtar man sin bränsle från föreställningen att samhället eller världen så som vi känner dem är nära sin egen undergång. Och i rapporten så bryter jag ner den här berättelsen, för det är en meningsskapande berättelse, i 12 beståndsdelar och diskuterar exakt vad jag menar med de 12 beståndsdelarna. Så den som vill läsa hur jag sen bryter ner den här generella berättelsen kan göra det i rapporten. Men det som är det viktiga är att konspirationsteorin försöker att härma ett vetenskapligt resonemang och fastslå vad som är sant och falskt. Men den försöker också att förklara vad som är rätt och fel, eller gott och ont. Och det är ju två andra resonemang. Det ena resonemanget handlar om etiska försanthållanden, alltså värdeomdömen, och det andra om metafysiska antaganden om ondska och godhet. Och det är viktigt att komma ihåg, för att på så sätt så förstår vi att konspirationsteorier inte enbart försöka att förklara sanningen, alltså vad som är sant och falskt, utan också alltid kommunicera en skuldbeläggning eller en metafysisk meningsförklaring. Sen menar jag att det är bra för vår förståelse att se konspirationsteorier på det här sättet, att de försöker att förklara ett samband mellan orsak och verkan. Man tittar på inputen, så att säga, men framförallt försöker man sluta sig till inputen genom att titta på outputen, som är då till exempel en negativ händelse, låt säga en pandemi eller en kris eller ett negativt valresultat. Och när man då söker retroaktivt efter förklaringar så ställer man sig frågan, varför händer det här egentligen? Och det resonemanget handlar delvis om resonemang om sant och falskt,
men framförallt om resonemang kring ont och gott. Och de båda resonemangen korsar varandra i den här svarta lådan av där man försöker förklara orsakssammanhang. Så och man kommer alltså då fram till att händelser inte bara händer av objektiva orsaker, utan att det också alltid finns etiska eller metafysiska motiv bakom kring varför det hela blir som det blir. Man har också en så kallad etisk proportionalitetsförväntan. Vad menar jag med det? Jo, att om det är något som är väldigt allvarligt, till exempel pandemi, då måste ju de som är skyldiga för detta också ha haft ett väldigt ont uppsåt. Så man rekonstruerar så att säga uppsåtets storlek utifrån hur negativt utfallet från konspirationsteorin har varit. Om man tycker att det här är komplicerat, så beror detta på att vi har i forskning varit lite oprecisa med hur vi har definierat konspirationsteorier, och många människor har ställt den legitima frågan: men kan konspirationsteorier inte också vara sanna? Och då skulle vi säga ja, det kan de på ett sätt, i alla fall den delen som förklarar vad som är sant och falskt. Men inte den delen av konspirationsteorin som skuldbelägger eller som sätter in tolkningen av händelseförloppen i en större, ett större sammanhang där man menar att man kan till exempel förklara ondska med det. Och därför så skulle jag vilja fastslå att konspirationsteorier är meningsskapande berättelser. Deras funktion är inte att förklara verkligheten, utan deras funktion är att skapa mening. Och det i berättande form. Vad som är viktigt nu för att komma in på dagens tema, om vi lämnar definitionerna och ser på hur konspirationsteorier användes i det politiska fältet, det är de här fyra nivåerna. Vad jag försöker att förklara med det är att vi måste alltid betrakta vem det är som uttalar konspirationsteorier och i vilket syfte och när. Och då finns dessa fyra olika nivåer. Den ena, första nivån, är att de kan uttalas uppifrån och ner från en person som befinner sig i en maktställning för att befästa sin makt och till exempel att smutskasta sina politiska motståndare. Och då syftar konspirationsteorin till att förklara att mina motståndare är egentligen de onda konspiratörerna. De går inte att lita på, de samarbetar med utländska intressen eller de styrs av egen intresse eller inblandade i någonting hemskt, och därför går de inte att lita på, exempelvis. Den andra nivån är den där konspirationsteorier uttalas nerifrån och upp av de som till exempel känner sig eller faktiskt är maktlösa, som ett sätt att uttrycka maktkritik. Man känner sig maktlös inför händelseförloppen, och därför skapar man sin egen mening genom att sätta in händelserna hos de styrande i en berättelse där det inte handlar om rationell politiskt agerande, utan om någonting annat, någonting farligt, någonting som skadar oss, folket eller någonting sånt. Och sen finns det naturligtvis de politiska ledarna som utnyttjar det här och som säger: vi för er talan. Jag är den personen som kanaliserar er frustration. Och därför så underblåser man de här konspirationsteorierna. Den tredje nivån av och när konspirationsteorier uttalas, det är utifrån och in. Och det här informationspåverkan från främmande makt kommer in. När vi ser att en aktör utanför den politiska gemenskapen använder sig av konspirationsteorier för att påverka opinionen i en annan stat. Och det har vi ju sett otaliga exempel på vad det gäller rysk desinformation allt sedan 2014, och naturligtvis nu under Ukraina-kriget är det en funktion av konspirationsteorier som fullkomligt har exploderat, och det kan inte ha undgått någon hur konspirationsteorierna används på det sättet utifrån och in. Men det finns också en annan intern funktion, och den är när konspirationsteorier uttalas inifrån och ut. Då kan det till exempel vara skuldbeläggande konspiratoriska berättelser som riktas mot grupper i syfte att hävda den egna kollektiva och kulturella identiteten. Det finns ofta i de scenarierna när det finns folkslag som är ärkefiender med varandra eller som historiska skäl anser att det har skett en stor oförrätt i deras historia. Och då finns det den här typen av berättelser som på något sätt fastslår eviga orättvisor med en konspiratorisk underton, och som
på så sätt skapa polarisering i en politisk gemenskap. Det finns gott om exempel på bland annat den typen av motsättningar som jag menar är, som ledde till folkmordet i Rwanda mellan hutuer och tutsier exempelvis, skulle vara ett gott exempel på det. Eller turker och armener som inte är överens om vad som hände under bildandet av republiken Turkiet. Och vi måste alltså varje gång när vi ser på en konspirationsteori så måste vi fundera över var vi ska placera den på de här fyra nivåerna och vem som uttalar den och i vilket syfte. Då förstår vi också vilken funktion den kommer att spela i den politiska retoriken. Och med detta så kan man ju då redan konstatera att vi kommer in på den här nivån varför konspirationsteorier egentligen är en fara för demokratin. Och det är att vi som forskar om det har sett att tron på en konspirationsteori ofta leder till tron på en annan. Och när det väl händer så finns det olika grader av verklighetsförlust. För att man kan tänka sig så här, är det verkligen farligt eller är det en fara för demokratin att någon tror att amerikanerna inte har landat på månen? Och då kan man kanske tänka sig, ja det är det kanske inte. Och det här schemat som jag visar som är gjort av en influencer, det behöver förstås prövas vetenskapligt. Men det är en illustration av en radikaliseringsprocess kan man säga. Där, som försöker förklara att det finns olika grader av verklighetsförlust. Man kan spekulera, man kan lämna verkligheten, man kan plötsligt förneka vetenskap eller projicera radikaliserat hat mot föreställda motståndare. Men sen kan det också leda till att den här radikaliseringsprocessen gör att man avvisar vetenskaplig eller juridisk expertis. Om vi sätter in detta i radikaliseringsteorier så kan man vidare säga att processen kan beskrivas som att den leder från kognitiva faktorer till ett beteende. Alltså när jag först bara spekulerar kring någonting och sen utvecklar ett radikaliserat hat, då är sannolikheten större att det går till ett handlande som faktiskt leder till radikaliserat våld. Och när det väl händer, så när man ser sig som en motståndsrörelse som till exempel den danska antikoronarörelsen Men in Black har gjort, så finns här faktiskt en potential för radikalisering som kan leda till våldsbejakande extremism. Vad som händer i konspirationsteorier är nämligen också att de bygger väldigt mycket på och kan leda till att kommunicera fiendebilder där man avhumaniserar politiska och ideologiska motståndare eller de som pekas ut som syndabockar eller ansvariga för den negativa utvecklingen vi är satta i. Och oftast riktas det här hotet och hatet mot privilegierade eller underprivilegierade minoriteter i samhället eller en slags allians mellan dessa två grupper. Alltså ofta är det då politiska ledare eller politiska eliter eller minoriteter i samhället som anklagas för att ligga bakom negativ händelseutveckling. Jag tycker att det tydligaste spåret på konspirationsteoriernas hot mot demokratin är att de finns i terroristmanifest. Det är någonting som allt sedan Unabomberen i USA, Ted Kaczynski och Breivik, Christchurch, Hanau och Halle i Tyskland är något man definitivt kan konstatera. Så oavsett vad man tycker eller inte om konspirationsteorier så är det rätt intressant att det inte är andra typer av berättelser som på något sätt har landat in i terroristmanifesten, utan att det är just konspiratoriska förklaringar av världen som har hamnat där. I mitt eget arbete kan jag till exempel nämna då det var två terroristdåd i Tyskland 2019 och 2020. I Halle och en attack mot en synagoga och i Hanau en urskillningslös skjutning mot människor av annan kultur.
Och i båda manifesten så var det helt uppenbart. Det ena var uppenbart antisemitiskt och islamofobiskt. Och det andra var helt genomsyrda av tanken att vi befinner oss i ett stort folkutbyte. Och att den tyska regeringen kan lastas för det. Och att gärningsmannen därför såg det som legitimt att döda de här människorna från en annan kultur. För att han menar att det är de som översvämmar och förstör den tyska kulturen. Det här är ju inga rationella politiska mål utan det är helt irrationella politiska påståenden som kommuniceras i konspirationsteoriernas form, men i terroristmanifest. Och det tycker jag är väldigt viktigt att konstatera. Nu kommer naturligtvis en jätteintressant fråga. Om man ska besvara den här frågan, varför konspirationsteorier är ett hot mot demokratin, så måste vi också säga någonting om den politiska ordningen. Så jag ska ungefär i 2 minuter säga lite om politisk idéhistoria för att göra mitt argument alldeles klart. Alltså när vi pratar i politisk teori om politiska gods så handlar det om varför lever vi egentligen i ett politiskt samhälle. Och på den mest primitiva och tydliga men även viktigaste planen så handlar det om att vi organiserar politiska samhällen för att fördela resurser. De kan vara abstrakta som frihet och säkerhet och bildning och de kan vara konkreta som fysisk säkerhet, vatten, näring, energi och sådana här saker. Och den här resursfördelningen eller redistributive justice kan man argumentera den centrala delen för alla politiska gemenskaper. Men minst lika viktigt är det andra elementet som handlar om representation. Och representation handlar om att medlemmarna i en politisk gemenskap måste känna sig representerade i besluten som fattas kring resursfördelningen. Och på den nivån där ligger beslutsfattande institutioner men också det vi på engelska kallas för governance, alltså regeringskonst. Hur styr vi samhället egentligen? Och i det ingår vilka typer av samhällsinstitutioner har vi? Parlament, riksdag, författningsdomstolar, partier och så vidare som finns som representativa enheter för människor att bli delaktiga i beslutsfattningen. Och den tredje viktiga hörnet i de centrala politiska godsen är att vi som är medlemmar i en politisk gemenskap måste kunna identifiera oss med det här. Och det betyder, känner jag att resursfördelningen är rättvis och bra? Och känner jag att representationen fungerar som den ska? Och som vi vet så kan man säga att allting som vi brukade kalla för politiska ideologier, alltså liberalism, socialism och konservatism, är olika sätt att förklara hur resursfördelning och beslutsfattning ska gå till, vem som ska få del av resurser på vilka grunder och vem som ska vara delaktig i beslutsfattningen. Det här har blivit mer skiftande idag. Vi har gått från politiska ideologier till mer diffusa uttryck, GOL, TON-skalan känner vi till. Men det viktiga för vårt ämne här idag det är att i det här området om identifikation med resursfördelning och beslutsfattning också ska ske en fri opinionsbildning. Det är här vi ska kunna skapa ett utrymme för politisk organisation där människor har en möjlighet att kunna uttrycka sina politiska tankar och där de ska kunna bilda sin opinion fritt. För att till sist och syvende så är det i demokratier i alla fall valcyklerna som bestämmer hur representationen ser ut. Och om det här systemet på något sätt hamnar i obalans, då hamnar alla politiska system till sist i ett problem. Men demokratier i synnerhet, därför att vi måste kunna ha tillit till våra institutioner och till de överenskomna formerna och resurstilldelning. Nu, om man kopplar ihop det med det jag sa innan, så är konspirationsteorier meningsskapande berättelser. Och det är klart att när vi tänker oss att en politisk opinionsbildning kan antingen handla om att man säger att vi måste ha en passionernas politik där människor också måste få utrymme att ge uttryck för sina känslor. Men vi kan också tänka om vi skulle vilja ha en förnuftets politik där besluten grundas på exempelvis expertkunnande eller evidens, alltså det som vi verkligen kan säga ger mest effekt, som vi kan uttala oss om. Och
om man ser på det på det sättet så kan man säga att konspirationsteorier inte är särskilt produktiva sätt att föra den typen av diskussioner, just för att de till en väldigt liten grad egentligen förklarar verkligheten utan mest bara värderingar. Så vad som nämligen händer, det är att konspirationsteorier i regel underminerar tilliten till samhälleligt överenskommen resursfördelning. Alltså till exempel så ifrågasätter man principerna för resursfördelningen, eller så finns det då argument där man exkluderar underprivilegierade grupper från att åtnyta den här resursfördelningen. Värre än det är väl kanske ännu mer att man underminerar tilliten till samhälleligt överenskomna beslutsfattningsprocesser. Till exempel är det väldigt, väldigt vanligt att konspirationsteorier ifrågasätter experters roll i att tillhandahålla kunskap för beslutsunderlag. Man är väldigt skeptisk mot oberoende institutioner som oberoende rättsskipning eller rättssäker myndighetsutövning, därför att man ifrågasätter expertkunskapen och menar att den kunskapen som konspirationsteorierna intuitivt förmedlar till människorna som tror på den är minst lika värd. Sen finns det då ett annat problem, nämligen att den fria opinionsbildningen också, tilliten till den undermineras. Till exempel att man skuldbelägger opinionsbildare och medier där man tycker att medierna inte längre säger sanningen, eller att man menar att det finns en politisk korrekthet som gör att vissa saker inte längre kan uttryckas. Man får inte längre säga vad man vill och så vidare. Den här typen av berättelser som vi väl känner till. Sen är det ju problemet då, den politiska mobiliseringen inför valcykler. Sverige står inför ett riksdagsval till exempel här nu. Vad händer när tilltron till allmänna och fria val hotas av konspirationsteorier? Och allt detta kan sen ta sig uttryck genom att man sprider olika typer av berättelser. Och de här typen av konspirationsteoretiska narrativ, de känner ni också igen. Och det första som är liksom så här typiskt, det är så här att man säger eliten är den som... den ekonomiska, politiska och kulturella eliten roffar åt sig resurserna medan folket utblottas. Eliterna missbrukar makten, rättsskipningen förråder den allmänna rättsuppfattningen. Man kan tänka på, det finns en berömd första sida från en brittisk tidning när högsta domstolen sa att det brittiska parlamentet som ska bestämma om Brexit ska bli av och i vilka former. Och nästa dag så postade den här brittiska kvällstidningen bilderna på domarna i högsta domstolen i Storbritannien och skrev folkets fiender. Och på så sätt så menar man då att rättsskipning förråder den allmänna rättsuppfattningen, att myndigheterna förtrycker medborgarna med byråkrati och godtycke, att PK-medierna ljuger, den så kallade kognitiva klassen förvränger verkligheten, ingenting får sägas längre i det här landet, det finns en åsiktskorridor, att man beskriver det politiska spelet som en enda sammanhängande röra av ekonomiska motiv och maktintressen. Och ni kanske undrar vad det är för bild jag visar i bakgrunden här. Det är en tavla av Peter Saul som heter The Government of California från 1969, och den är just exakt det, att man beskriver den här röran av olika intressen mellan politik och ekonomi. Och sen är det så att konspirationsteoretiska narrativ ofta skyndar på populistiska föreställningar om polarisering. Det finns ett samhälleligt vi är offren, och så finns det de förövarna, som jag sa tidigare, folkets fiender som är ansvariga för det här. Vad som är en av konsekvenserna av det tänket är att man har ett totalitärt politiskt ideal. Man vill att folkets vilja ska uttryckas direkt. Det ska inte finnas några instanser som finns däremellan. Så om ni tänker tillbaka på den triangeln och visade innan, så vill man i princip inte ha någon triangel eller något höger hörn av samhällsinstitutioner och samhälleliga institutioner som medlar, utan man vill helt enkelt bara uttrycka folkets vilja direkt.
Jag ska komma, jag ska säga någonting om också om fyra falska antaganden som kommer ur detta för det politiska systemet innan jag avslutar mitt föredrag med att prata lite grann om ansvarsfördelning. Och det första som jag vill säga här, det här, jag har skrivit en text som handlar om de kanadensiska frihetskonvojerna och jämför dem med den ryska retoriken för inträdet i kriget i Ukraina. Det var rätt intressant för både den ryska desinformationen, de ryska krigsskälen och retoriken kring frihetskonvojerna är väldigt likartade och bygger på fyra falska antaganden. Och de är till exempel att man tänker sig att demokratiska ramverk för medling och konfliktlösning avvisas. Man tänker istället att man föredrar parallell och godtycklig rättvisa som man inte har någon institutionell bas. Det finns ingenstans man kan överklaga de besluten eller där man kan utkräva något ansvar. Och syftet med det är att man underminerar demokratisk legitimitet. Vi har domstolar i det här landet. Vi har en europeisk domstol för mänskliga rättigheter, men under antikoronaprotesterna så har det kommit fram en så kallad tribunalrörelse som skapar en alternativ rättsskipning som inte alls har en demokratisk förankring utan som vill röra sig utanför det. Och på samma sätt kan man säga att det ryska anfallskriget bara vill spela ett unilateralt ensidigt spel utan att på något sätt lyssna på den internationella rättens regler. Den andra falska antagandet är att man ser eliterna som ett hinder mot samhällelig resursfördelning och beslutsprocesser. Istället tycker man att allting ska komma folket direkt till godo. Makten ska utövas direkt som folkets vilja eller genom deras ledare. Och institutioner eller hierarkier mellan folk och ledare vill man inte alls ha. Och då är man alltså tillbaka till den... alltså det som vi i den politiska teorin brukar karakterisera som fascistisk makt, folk och ledare och ingenting däremellan. Den tredje falska slutsatsen är att man ser frihet som någonting som är obegränsat. Det vi kallar för obegränsad eller för positiv frihet. Man diskuterar inte frihetens rimliga gränser. Alltså hur långt sträcker sig min frihet mot din frihet eller mellan staten och individen. Man avvisar också institutionernas funktion för att garantera rättigheter eller lösa konflikter. Och sist men inte minst och mest relevant för vårt ämne idag är förstås att basen för de här antaganden är svartvita konspirationsteorier där man i princip svartmålar alla institutioner eller eliter, experter och beslutsfattare. De blir del i den onda sammansvärningen med ekonomi, politik och särskilt utpekade grupperingar hänger på något sätt ihop. Och därför i slutändan så ser man också att ohindrat och direkt våld kan ses som legitimt. Och toppen av den utvecklingen kan man kanske säga i de demokratiska länderna var i alla fall stormningen av Kapitolium och den kanadensiska frihetskonvojen stod ju inte detta särskilt långt efter i termer av att bryta mot demokratiskt överenskomna regler. Men nu kan man ju då fråga sig avslutningsvis och för att inleda vår diskussion i panelen, vad kan man göra? Den här modellen som jag visar, den finns också i min rapport och den skulle ta för lång tid att förklara, men den bygger i princip på en tidslinje som är den som går från vänster till höger, där man ser att det finns en tidsfaktor för exponering av ett konspirationsteoretiskt budskap. Och så finns det två stora fält, nämligen ett förebyggande fält och ett skademinskande fält. Och förebyggande förstås, vad kan jag göra innan någon blir utsatt för ett konspirationsteoretiskt budskap? Och skademinskande, vad kan jag göra efter det att någon har blivit utsatt för ett budskap? Sen finns det en avsändare nere i modellen och en mottagare uppe i modellen. Och avsändaren är den som tillhandahåller utbudet, alltså de här meningsskapande berättelserna som man skapar. Och mottagaren måste ju förstås också ha en efterfrågan. Den måste befinna sig i en situation där hen vill förstå världen på ett bättre sätt och därför också lyssna på det som den här avsändaren har att säga. Och i skärningspunkten mellan de här båda finns också mediet, alltså med vilka de här budskapen transporteras.
så kan man då säga att då finns det ett fält av immunisering som vi kallar det, och det där man försöker att med media, informationskunskap och källkritik försöker förbereda folk för vad händer om ni möter falska budskap. Och i det fallet vi känner till avsändaren så kan inte människorna i gemen, men möjligtvis teknikplattformar och statliga aktörer också utföra en förebyggande attack. Vet vi vem det är som ligger bakom olika bottar och trollkonton så går det kanske att släcka ut dem innan de ens hinner sprida sitt budskap. Men om vi flyttar till det skademänskliga fältet så finns det då ett läkande fält. Vad händer när människor exponeras för konspirationsteorier? Finns det ett sätt att prata med dem och att återvända till en verklighetsuppfattning som inte är påverkad av desinformation? Och där finns det olika möjligheter att göra det, framförallt psykologiska ansatser. Och sen på det nedre högra hörnet så ser vi då att det finns ett fält som heter motattack. Återigen, det är kanske då mest antingen teknikplattformar, men kanske framförallt statliga aktörer som kan ägna sig åt det. Och man ser den här bemötande modellen som utvecklar min kollega Krekko, att det finns ett problem här, för att det är inte uttalat exakt vem ska göra de här sakerna. Och jag som forskare eller du som befinner dig i en Facebookgrupp kan göra vissa saker, men inte allt. Vissa saker kan skolan göra, andra saker kan psykologer göra, tredje saker kan en myndighet göra, den fjärde saken kan ett företag göra som äger en teknisk plattform. Och här kommer då mina små punkter som vi kastar in i diskussionen in. Och där finns det liksom så att säga, ja, till exempel då förebyggande och immuniserande förhållande till mottagare. Ja, det kan vi göra med upplysningskampanjer, utbildning, faktakontroll och källkritik, medie- och informationskunnighet. Vi kan försöka öka det kritiska tänkandet i skolor, universitet och bildningsförbund, men också utveckla en psykologisk förståelse för hur människor reagerar i kris. Att det är normalt att man ställer sig den här frågan, varför händer onda saker goda människor, och finns det större mönster, hur kan ondska förklaras? Vad det gäller förebyggande ingrepp eller angrepp i förhållande till avsändaren, så kan man kanske säga att det är ganska lätt och legitimt om vi kan identifiera att det är en extern sådan. Men det är svårt om det handlar om grundlagsskyddad press- och åsiktsfrihet, såklart. Det här är det inte alls att ingripa i förhållande till avsändaren om det är till exempel en svensk utgivare som ändå sprider grova antisemitiska konspirationsteorier. Fast det är ett annat fall, kan man kanske säga, för då skulle man kunna argumentera här kan vi tillämpa lagen, vi kan tillämpa den lagliga begränsningen av yttrandefriheten som då till exempel är hets mot folkgrupp. Men ansvarsfördelningen fortsätter också efter att personer har utsatts. Det var det här. Och skademinskade och läkande förhållande till mottagare skulle tänka sig vara, vem är det som erbjuder utvägar ur radikaliserade världsbilden, som till exempel exitverksamhet för extremist- och sektmedlemmar? Ska det vara offentligt? Är det civilsamhälleligt? Vem gör vad och varför och när? Skademinskande och försvar mot avsändare i efterhand. Återigen, man kan säga att det är lätt och legitimt om det är extern påverkan, för då vet vi att aktören ligger utanför Sveriges gränser. Men återigen, jättesvårt när det ligger inom ramen för grundlagsskydd, press- och åsiktsfrihet. Vi skulle kunna titta på tryckfrihetsmål eller hets mot folkgrupp som vägledning för den typen av interventioner. Och sen till sist så kan man också titta på mediet med vilka konspirationsteorier egentligen kommuniceras. Och det här är ett väldigt stort ämne i USA just nu. Här på Berkeley, där jag befinner mig just nu, finns det Citrix Policy Lab som diskuterar de stora teknikplattformarnas ansvar och som försöker lobba kring det också. Vi har inte riktigt kommit så långt hur vi gör. Vi har lag om digital anslagstavla i Sverige. I Tyskland har man en lex Facebook. Men sen finns också civilsamhälleliga initiativ, och därför är jag speciellt glad att vi har en representant från Jag är här med oss för paneldiskussionen som kan gå in i kommentarsfälten för att balansera hat och hot
mot individer och grupper. Och med detta så menar jag så här, ja, konspirationsteorier är ett hot mot demokratin. Och när vi konstaterar att så är fallet, så måste vi ha en diskussion kring vad vi kan göra. Det går liksom inte bara att säga alla får säga vad de vill. Ja visst, det får de göra till en viss gräns. Men när börjar ett konspirationsteoretiskt budskap bli så radikalt att man måste ingripa, och vem kan vi då rimligtvis be om det? Låt mig då sammanfatta mitt föredrag. Och det som är viktigt att hålla fast vid, det är då att komma ihåg att konspirationsteorier som meningsskapade berättelser kan utnyttjas för att fördjupa den politiska polariseringen av väljarkåren. Jag har sagt det några gånger, men det i andra sammanhang. Men det är framförallt så i länder med majoritetsvalssystem. Det vill säga de som har pass the post, de som röstar på sina kandidater med en enkel majoritet. Där är det väldigt mycket mer tydligt så att konspirationsteorier kan användas för att fördjupa eller tippa majoritetsförhållanden åt det ena eller det andra hållet. Eller tänk på djuppolariserande frågor, som om vi till exempel skulle ha en folkomröstning om ett ämne som NATO eller vindkraft för den delen. Då skulle det vara ganska lätt att spinna konspirationsteorier som används för att polarisera. Men naturligtvis så kan konspirationsteorier uttrycka social frustration, och det måste vi naturligtvis ta på allvar. Alltså så fort konspirationsteorier är ett sätt att uttrycka social frustration, då är det naturligtvis, har den sociala frustrationen en orsak. Samtidigt kan den då också mobilisera till extremism. Vi får inte vara naiva, och vi har sett och vi ser exempel på hur konspirationsteorier utnyttjas i påverkanskampanjer som riktas mot den fria opinionsbildningen. Och det kommer vi garanterat se mer av. Till exempel har vi ett val, som jag sa, som står framför dörren. Vi har ett eventuellt svenskt NATO-medlemskap, och här är det alldeles uppenbart att det är ett fritt fält för det här. Konspirationsteorier kan underblåsa motsättningar sannolikt genom koppling till kollektiva identiteter. Och det har vi sett två exempel på sistone. Det ena i fallet med berättelsen om att Socialstyrelsen kidnappar barn, och det andra i de så kallade påskupploppen. I det första fallet så var det en berättelse som redan hade funnits, som rysk desinformation hade berättat om Norge och Finland, och som nu kunde förvandlas i en ny version och riktas mot Sverige istället. Och i påskupploppen har vi liknande försök att påverka opinionen genom att underblåsa påstådda konflikter mellan olika grupper. Sen förstås finns det en motsats och motsättning mellan yttrandefrihet och riskpotentialen mot den demokratiska ordningen. Och där vill jag bara kort nämna Poppers toleransparadox, och den innebär: man kan inte vara tolerant mot den som vill vara intolerant. Och det leder oss någonstans, för när den intoleranta har så pass mycket makt som den skulle kunna få därigenom, så skulle toleransen avskaffas. Och vi som är toleranta också straffas och eventuellt dödas. Så därför får vi inte vara naiva. Och ibland när jag lyssnar på myndigheter, svenska myndigheter, så har intrycket av att man inte tänker särskilt mycket på att den här paradoxen finns. Och sen är min bestämda åsikt att vi i ett demokratiskt samhälle kan komma överens om en rimlig ansvarsfördelning, där vi kan utstocka gränser för det offentliga ingripandet och för det civila samhällets insatser. Och med det så tackar jag så mycket för min presentation. Tack så jättemycket, Andreas. Det är otroligt intressant att lyssna på. Det är också lite så skrämmande, kan jag tycka. Men jag tänkte bara, jag skulle bara vilja ta en fråga med dig, sen ska vi prata lite med panelen här också. Men nu kanske jag är dum. Men vad är skillnaden egentligen på en konspirationsteori och en konspiration? Precis, och det är ju en legitim fråga som väldigt många ställer. En konspiration finns. En konspiration är
bevisbara. Det är ju ett begrepp som kommer ur den anglosaxiska lagen och som betyder förberedelse till brott egentligen. Och om vi betraktar konspirationer som förberedelse till brott så finns det naturligtvis en mängd sådana. Prisavtal, riktiga brott, politiska konspirationer. Det är den typen av förberedelse av brott som går att bevisa. En konspirationsteori. Och man kan alltså då ha en teori om en konspiration, om man säger så. Men en konspirationsteori, det är alltid att försöket att förklara ett saksammanhang alltid blandas ihop med ett etiskt omdöme eller ett metafysiskt omdöme om gott och ont. Och därigenom så blir konspirationsteorier inte bevisbara, utan de är meningsskapande berättelser. Just det. Ja, tack. Vad skönt att få lite klarhet i det. Jag tänker att vi ska släppa in er här så att vi kan prata alla tre. Annars kommer jag stå och ställa frågor hela dagen. Så att, Per Enerud, vill du börja med att berätta vem du är? Per Enerud. Jag har en bakgrund som journalist och var korrespondent i Ryssland. Jag har också arbetat som pressråd vid Sveriges ambassad i Moskva. Just nu så är jag anställd vid Myndigheten för psykologiskt försvar i Solna. Mm. Tack. Och Kalle Tunnell. Ja, Kalle Tunnell heter jag. Jag till vardags jobbar jag som musiker, men på min fritid så är jag engagerad i sociala medier och där försöker jag motverka konspirationsteorier och hat och hot. Och jag är med moderator för den här Facebookgruppen. Jag är här som har samma mål. Vi går in i kommentarsfält med bred slagsida åt ett håll och försöker balansera upp. Men, och det är väldigt spännande tycker jag, för att Andreas har ju tagit upp det här med ansvarsfördelning. Och sen så har vi nu fått liksom ett väldigt bra, en bra teoretisk grund tycker jag. Men ni två representerar ju också på ett sätt praktik här. Mm. Så att om jag får börja lite med att bara fråga så här. Vi börjar med dig Kalle. Vad gör ni? Vad gör du när du sitter och håller på med jag är här? Nu tänker jag inte på musiken kanske framför allt. Det tar vi en annan gång. Nej, inte sjunger. Nej. Ja, det är en väldigt, väldigt bra fråga. Vad gör jag? Jag sitter och försöker vara förstående, inkännande. Jag koncentrerar mig kanske inte riktigt på att diskutera med de som är djupast innästlade i konspirationsteorier som sitter och pratar om strålning och mikrochip i vaccin, utan försöker prata med de som är lite här mellanfältet. Försöker argumentera med dem. Och så försöker jag också tänka på att det jag skriver i kommentarsfältet att det blir väldigt synligt för mina vänner och följare i deras flöden. Så jag försöker tänka att jag kan upplysa om konspirationsteorier och visa på lögnerna, hur de är uppbyggda och då kanske vaccinera de som inte har dragit in er. Det tror jag på. Vaccinera i konspirations... Ja. Förlåt. Per då, du och det är en myndighet så det är ju lite knepigt kanske, eller vill du berätta själv? Alltså mycket handlar ju om att vår myndighet lite grann söker en roll. Vi har ju en väldigt gammal tradition i Sverige där yttrandefriheten egentligen är nästan absolut. Det finns, jag tror, 8 lagar som begränsar yttrandefriheten i Sverige. Men en stor del av yttrandefriheten hanteras av, kan man säga, det demokratiska samhällets egna aktörer. Det finns ett etiskt system för journalistik, till exempel i journalistkåren och ibland utgivarna och så vidare. Så att här är väl lite grann visionen att vi fortsätter det här samtalet. Var börjar staten gripa in och vad är det som civilsamhället och medborgarna som enskilda debattörer gör för att säga emot? Jag menar, demokratin grundas egentligen på att vi i varje tillfälle ställer frågan: hur vet du det? Och det är liksom det som är på något vis grunden till hela skyddet mot konspirationsteorier. Hur vet du det? Ja. Så det låter som att det ligger väldigt nära också källkritik. Eller, ja, självklart. Ja. Och det är ju inte statens jobb att så att säga, leverera källkritik. Utan det är medborgarnas, mediernas och civilsamhällets uppgift. Men om vi då, Andreas har också konstaterat att konspirationsteorier är ett hot mot demokratin. Håller ni med om det här, ni två? Det är ett hot. Kalle, du nickar. Ja, men absolut. Ja. Absolut. 6 januari 2021. Ja, 2021. Ja, stormningen av Kapitolium. Det föranleddes ju av en stor desinformationskampanj. En konspirationsteori om att valet var stulet. Mm. Och det hände, alltså man blir mer mottaglig för konspirationsteorier efter valförlust, va? Visst är det så, Andreas? Ja, så kan det vara. Det finns en forskare som har studerat
Alltså, val är ju, engagerar ju människor på många sätt. Och om man inte ser att man blir delaktig i representationen eller om det här valet inte har haft det önskade utfallet, så finns det både från makthavare som vill hålla fast sig i makten, som vi vet, men Trump är inte den enda, men också från frustrerade anhängare till olika rörelser och partier, alltid en våldspotential. Mm. Och den våldspotentialen underblåses av de här berättelserna att rösterna är stulna och att valet är manipulerat och rikat och sådär. Kanske inte i sådana extrema berättelser som vi fick höra nu på hösten 2020, november 2020, men det har funnits allt sedan det har funnits demokratiska val. Så det verkar ju vara inbyggt i det demokratiska systemet att valcyklerna är speciellt påverkbara vad det gäller den typen av budskap, antingen både före och efter valets utgång. Jag skulle bara vilja nyansera lite grann och säga att konspirationsteorier är ett instrument för att hota demokratin. Inte själva pladdret i sig, utan det finns alltid aktörer som är intresserade av att skada förtroende i samhället eller respekten för politiska institutioner eller enskilda politiker och journalister. Men som sagt, de används instrumentellt. Det är ett medvetet val att trycka in en konspirationsteori i det offentliga samtalet, i ett ämne, och då blir det ett hot. Just det, men för då här känns det också som att vi har... finns det någonsin en konspirationsteori som inte har liksom ont uppsåt när den används? Eller förstår ni vad jag menar? Finns det konspirationsteori som kommer från ett gott ställe, eller vad man ska säga? Eller ligger det i sakens natur att det måste vara ont? Ont, ska jag säga här. Nej. Det är ju klart att när man sitter och hittar... När en konspirationsteori bygger på en föreställning om att det finns ondskefulla makthavare bakom kulisser. Sen kan man ju då befolka den där bakom kulissen världen med vilken grupp man vill. Det må vara medelålders heterosexuella män eller judar eller Soros personligen. Men det vitsen är ju liksom hela tiden i den här politiska konspirationsteorin att... Så att jag hävdar att det pågår rörelser som ni vanliga människor inte ser, men jag som har lite högre insikter förstår. En sak här, nu det kom upp så jag tänker att jag skulle vilja slänga in det här. Det är inte lätt att vi som står här nu och pratar om konspirationsteorier, att vi också hamnar i ett vi och dem tänk lite grann. Vad säger du, Andreas? Har du liksom... Ja, absolut. Och den möjligheten finns ju. Men då tänker jag mig att man återigen måste vara noga med att göra den här analysen. Var kommer konspirationsteoretiska budskap ifrån? Och jag tänker mig att det mest legitima att lyssna på, det är när vi möter konspirationsteorier som en form av social protest. När vi märker att det finns en social frustration som kanaliseras genom konspirationsteoretiska berättelser. Och om det kommer en konspirationsteori som är entydigt kan spåra till en trollfabrik i Sankt Petersburg, så kanske jag är mindre tolerant att säga att den har ett värde i vår samhällsdebatt. Ja. Och jag kanske har mindre tolerans för en konspirationsteori som används av en ledande politiker för att sprida falsk information eller svartmåla sina motståndare. Och jag har mindre förståelse för när den används för att befästa stereotypa motsättningar mellan olika grupper. Så tänker jag kring det. Men i det ögonblicket när konspirationsteorin formulerar, den är ju ofta en ventil för större politiska och sociala frustrationer. Det är helt uppenbart så. Men sen är ju problemet vad man ska göra. Vi har sett sådana tipping points i olika demokratiska samhällen förut. I Weimarrepubliken har vi sett det. Tyskarna var missnöjda med Versaillesfördraget. Och nazisterna kunde utnyttja det här missnöjet, koppla ihop det med konspirationsteoretiska berättelser om judarnas roll. Och vips så landar vi direkt i 33 och förintelsen. Och det här är inte så att det här inte kan hända igen. För att återigen, jag menar, i januari 2021 så var den amerikanska demokratin på sin svagaste punkt på 250 år. Kalle här då?
Om jag bara får bolla över här lite till dig. Stämmer det här överens med det du upplever när du är ute och liksom står upp för saker på Facebook? Ja, jag håller med om att man ska ha liksom respekt för att det kan finnas en social oro som ligger bakom det. Liksom. De jag möter ute på Facebook är ju inte de... Det är inte ofta de här som har skapat konspirationsteorin. Jag möter inte den här the original konspirationsteoretiker. Utan jag möter folk som har oro. Och det är oroliga tider med pandemi och allt. Ja. Ja, och du nämnde lite här innan att ni egentligen inte går in i slutna grupper. Stämmer det? Eller förstod jag det rätt? Ja, det stämmer. När vi gör vad vi kallar aktioner i Jag är här så går vi in på offentliga samtalsarenor. Vilket oftast är ett kommentarsfält på Facebook. Och hur kommer det sig? Vi vill att man inte ska behöva söka medlemskap, sprids det desinformation, hat eller hot, och kanske det är i en grupp som heter någonting hemskt. Och då vill vi inte att man ska behöva... Och i slutna grupper, där är det alltid den slutna gruppens sidägare som kan moderera och ta bort också. Så okay. Det blir inte så himla fritt samtal hur som helst. Det ger liksom inte lika mycket att... Nej, okay. Och det är bara gruppens medlemmar som ser det. Alltså, vi skriver i Aftonbladets kommentarsfält så kan alla som har ett Facebook-konto se. Så just det blir störst slagkraft. Och vi når flest. Ja, okej. Okay. Och Per, om liksom från ditt perspektiv, var skulle en myndighet kunna ta vid när vi säger så här, jag är här, ute och hjälper till? Här blir ju så att säga statens nödvändiga funktion överhuvudtaget att skydda de som deltar i det offentliga samtalet. Att om ni och er grupp skulle utsättas för hot, fysiska hot, angrepp, så då kickar ju liksom den vanliga statsfunktionen in liksom polisiärt och säkerhetsmässigt, och det är väl där någonstans som staten har en uppgift. Mm. Det är inte statens jobb att gå och säga emot knäpphuvuden av olika slag. Man skulle kunna, det finns sådana experiment också. EU har en stor organisation just som motbevisar desinformation från Kreml. Men jag menar, vi har i den här myndigheten valt att inte göra så, utan det här är civilsamhällets och medborgarnas och mediernas uppgift att föra det demokratiska samtalet. Statens jobb, skydda deltagarna och se till att det demokratiska samtalet fortsätter oavsett yttre förhållanden. Så det är egentligen och vad ska man säga, vakta den yttre gränsen här för samtalet? Ja, i princip. Det är inte att säga emot som är statens jobb eller definiera vilket som är de statligt testade och godkända sanningarna, utan se till att jag får vara knäpphuvud på mitt sätt och du får vara knäpphuvud på ditt sätt. Men så länge ni inte slåss med varandra så är vi ganska nöjd med det som just stat räknat. Ja. Okej. Okay. Och Andreas då? Du kom in på det här med ansvarsdelningen. Finns det några andra exempel? Finns det liksom best practice i de här frågorna? Det är inte det. Därför att, alltså, som jag försökte förklara innan, så är det problematiska eller det fina med demokratin är ju opinionsbildningen och åsiktsfriheten. Men samtidigt så finns ju den typen av paradox jag pratade om innan. Och jag förstår, och jag har haft en hel del samtal med olika typer av myndigheter i många olika demokratiska länder de senaste 2 åren om vad som är bäst att göra. För alla på något sätt hamnar exakt i den här paradoxen. Vi vet alla om att demokratiska system inte mår bra av att kontrollera och polisiära åsikter. Samtidigt vet vi om att vissa åsikter mer bidrar till extremism, radikalisering och terrorism än andra. Och vems ansvar är det då? Här i USA är diskussionen liksom väldigt stor vad det gäller plattformarnas ansvar, alltså de privata ägarna till Facebook, Instagram och Twitter. Och nu naturligtvis när Elon Musk säger att han ska köpa Twitter så går diskussionerna jättehöga i nej, kommer han ta tillbaka den här funktionen som Twitter infört med att bättre ha koll på trollkonton och på falsk information som sprids. Och jag tycker att den diskussionen är relevant. Och ibland kan jag tycka att i all sin demokratiska skönhet så kan det ändå finnas en viss gräns när man
när man ser att det finns radikalt budskap och när man kanske något sent har reagerat på, så som Säpo gjorde under frihetsrörelsens demonstration i januari i år, att man då har gått ut med, ja, det var kanske inte riktigt en varning, men när man sa så här att ja, det finns en risk att extrema element kommer att utnyttja den här demonstrationen för att torgföra sina extrema åsikter. Jag tycker att det var helt rätt och man hade kunnat göra det mycket tidigare. Ja, jag förstår problemet, men jag ser samtidigt ett behov av att vi måste vara stridbara som demokratier och inte falla i toleransparadoxens fälla. Kalle, det känns som att du har något. Ja, jo, men jag sitter och nickar, står och nickar här. Jag håller verkligen med. Och jag hör också ofta experter prata om att ja, men Facebook tillhandahåller bara en tjänst och vi vill ha ett öppet samtal här. Och ja, vi ska inte tysta det demokratiska samtalet. Och det är helt sant. Men samtidigt, om jag går in på Facebook, jag sitter inte bara och skriver, utan jag är också med i sammanhang där vi kartlägger hur det ser ut. Och då ser vi att det finns knappt något ansvar alls. Det finns, jag tänker inte säga vilken sida specifikt, men den sida som styrs av SD på Facebook. Där det sker så otroligt mycket dödshot, öppna, alltså det sker lite planering av stormning av riksdagen och sådär. Otroligt mycket öppna dödshot mot tjänstemän och politiker. Och det är ingen som gör någonting. Det här står kvar i flera år. Facebook själva säger att de har ett modereringsverktyg som är ganska hårt på pappret. De säger så här: du som sidägare är ansvarig för det här, och får du för många borttagna kommentarer på din sida som du inte har modererat bort själv, då stängs din sida ner. Vi har testat det här systemet på en SD-styrd sida och hittat, det är inte bara hundratals utan tusentals kommentarer som vi har anmält, tusentals, säg 10 000 kommentarer, och fått bort flera tusen regelbrott, och bara några stycken sådana här ska på pappret leda till att en sida stängs, och den här sidan har inte stängts på långa vägar. Och det är också liksom så här, vi känner också att var är myndigheterna, var är staten i det här? Det finns ett tomrum alltså. Det gör det. Men här är det ju så att säga själva vitsen i en demokrati. Jag menar, jag representerar en myndighet. Ja. En myndighet i Sverige är underordnad politiska beslutsfattare, riksdagen. Ja. Mm. De politiska beslutsfattarna är en del av det offentliga samtalet. De är inte myndighetsutövande, de är inte staten. Det är det offentliga samtalet som definierar mitt jobb och mina uppgifter som myndighetsrepresentant. Alltså är det ju så det pågår. Det här är liksom, det är inte meningsfullt att tänka sig att vi ska hitta nu hittar vi de här svaren, utan så att säga, vår verksamhet utformas ju av samtalet i det offentliga rummet. Och det är så det måste fungera. Vi kan inte sitta och vänta och liksom utforma vår verksamhet utifrån, men säga, plötsliga erfarenheter. Det är inte vi som hittar på vårt mandat, utan det är medborgarna i val och i de politiska processerna, medierna som formulerar frågor och så vidare. Men ja, Andreas, du vill ja, säga något? Ja, exakt. Ja, så, på ett sätt är vi ju rörande eniga, men samtidigt så är ju problemet det att vi som deltar i det offentliga samtalet får ju också då en hel del stryk. Och det känner ju säkert medlemmen jag är här, eller om man är medlem i en Facebookgrupp som går åt skogen för att några troll tar över den, har upplevt i egen person. Man tystnar, man slutar delta i det offentliga samtalet. Och därför tänker jag mig att återigen, också detta är... det är lätt sagt och en stor dröm att vi har, att vi som medborgare ska våga delta i det offentliga samtalet. Men när villkoren är så pass dåligt bevakade, när journalister kan utsättas för hat och hot och deras anmälningar inte leder någonstans, då är frågan så här, tystnar inte det där offentliga samtalet, och skapar vi inte då snarare ett offentligt samtal som domineras av extremister, radikaliserade personer som vi hela tiden måste springa efter, istället för att vi kan föra de konstruktiva, goda demokratiska samtalen? Och det är... Ja, förlåt. Ja.
Nej. Ja, och det är just det som är vår myndighetsjobb. Och det är ju där vi är en myndighet och har existerat i fyra månader, fem. Så att det är inte så. Vi har ju inte kunnat upprätta särskilt mycket skyddsmekanismer. Men själva vitsen med statligt utövande är ju att i ett demokratiskt samhälle är ju att säkra demokratin. Försvarsmakten är här för att säkra det svenska territoriet för att vi ska kunna ha ett demokratiskt samtal. Polisens uppgift och så vidare. Hela det statliga systemet är att skydda medborgarnas rörelsefrihet och yttrandefrihet. Här finns det definitivt en statlig uppgift att se till att på ett effektivare sätt beivra olika former av hat och hot riktade mot enskilda deltagare i det offentliga samtalet och de grupper som deltar i det offentliga samtalet. Polisen har ju numera en praxis där man talar om demokratibrott. Men det här är ingenting som är så att säga, reglerat i lag och så, utan det är ju en praxis som polisen har börjat upprätta för att just komma åt den här formen av hat och hot mot journalister. Statens uppgift kan vara att tydligare definiera när kan staten gripa in när en journalist eller en förtroendevald suppleant i byggnadsnämnden i Alingsås har blivit angripen för någonting. Men det här är igen det här, allt sånt här är superintressant. Men jag tänkte bara att vi ska försöka också ta oss vidare till en fråga om hur det ser ut i praktiken. Är det någonting mer ni vill liksom avsluta med här? Nej. Då tänker jag liksom gå vidare lite grann, för att jag skulle vilja också bara diskutera här med hur det går till när man liksom hamnar här, eller varför man dras in. Du var inne på förut att man letar efter gemenskapen. Och Andreas, du pratade också om där hur det liksom funkar. Men vad är det som lockar? Liksom? Varför hamnar man i en situation där man helt plötsligt är en del av en stor konspirationsteori? Jag säger inte att jag är immun. Ingen är säkert immun egentligen. Men du till exempel, Per, du pratade om det innan när vi pratade. Just gemenskapen är grundläggande. Sen skulle jag vilja påstå också att hela vår mänskliga existens bygger på berättelser. Det finns en amerikansk forskare som heter Walter Fisher som menar att vi tar till oss kunskaper just genom berättelser. Vi processar inte fakta, utan vi lyssnar på folk vi gillar och vi tar till oss stories vi gillar. Det är så vi uppfattar världen. Om någon människor som jag beundrar säger att det finns mikrochip i vaccin, ja, då tror jag på det oavsett om jag kan se 1000 bevis för att det är falskt. Eller om jag själv känner obehag efter att ha vaccinerat mig och tänker att det här måste vara något lurt, det här är inte en vanlig förkylning. Det måste vara mikrochip. Om det här stämmer överens med mina egna erfarenheter. Så berättelser är grundläggande i människors sätt att hantera världen. Finns det aptitliga berättelser eller snygga berättelser som jag, så tar vi till oss det. Och vi har fått, det är faktiskt en fråga från publiken till Kalle, så jag tänker att jag tar den, för den är på temat. Du har berättat hur ni arbetar med stöd och närvaro, men vad är din erfarenhet av hur konspirationsteoretikerna arbetar? Mobiliserar de för att ta över kommentarsfält, och hur agerar ni i så fall? Det gör de. Som Andreas nämnde, att man alltid halkar efter i det här arbetet. Man är ett steg efteråt. Det tror jag att vi är när det gäller konspirationsteorier. De jobbar i stängda grupper, och så fort det kommer upp en nyhet om vaccin eller corona eller klimat, då skickar de en länk och säger gå in och ta över det här kommentarsfältet. Skriv någonting kort, skriv någonting upprörande, använd emojis. Och så ser det ut i kommentarsfält. 99% av de flesta kommentarsfälten som rör liksom, de här ämnena är fyllda av desinformation och enkla, små, lite lagom spännande lögner. Det står inte så mycket om mikrochip, utan det står om vaccinen, så står det vaccinen har ju skyddat mot smitta, mot att bli smittad, och har gjort det mindre smittsam. Men i kommentarsfältet har det hetat att vaccinen skyddar inte mot smitta. Och det är en lögn. Men på tal om det här med berättelser, att det är extremt, extremt många som har sett från myndigheter, som man hört så här, ta vaccin, det skyddar andra och det skyddar dig själv. Men i kommentarsfält så får man höra en annan berättelse. En extrem slagsida. Och det är inte bara liksom en liten del av, det är inte ingen promille som har gått på den ägnan.
Jag glömde nästan bort vad du frågade från början. Nej, men frågan var om du kunde se att de här grupperna mobiliserade. Liksom. De mobiliserar och de jobbar med små lögner. När de jobbar i offentliga kommentarsfält och offentliga arenor så jobbar de med små lögner. I stängda grupper, där delar de sina galna teorier. På sina torgmöten så står de galna. Och liksom. Jag skulle vilja lägga ett element här. Ja. Det är viktigt att betona dialogen. Att konspirationer är en dialog. Det finns liksom jag som så att säga menig i den här konspirationsteori-armén. Mm. Jag vill ju få bekräftelse uppifrån så att jag kanske också förstärker en massa, agerar aktivt för att bli liksom, folk ska bli imponerade av mig. Så att det är inte en hierarki där det sitter en konspirationsgeneral nödvändigtvis och trycker på knappar och bestämmer att nu ska alla göra så här, utan det finns liksom en slags dels en instruktionshierarki men också en rövslickarhierarki underifrån där man försöker behaga sina kompisar. Andreas, hade du något att tillägga där eller var det? Ja, jag tyckte det var en bra formulering. Men jag skulle säga en annan sak varför jag tror att vi halkar efter, det är bilderna och memesen. Vi är inte det är inte vår styrka. Och i min rapport så skriver jag också lite grann motberättelse, men naturligtvis också i den konspirationsrättska miljön finns det så många starka bilder. Några av dem fick ni ju se i mitt föredrag. Alltså bläckfisken till exempel, dockspelaren, dolken som är sådana här bilder som återkommer. Men också under pandemin har det kommit egna sådana här memes som har blivit så populära. Och ibland använder man sig också av bilder för att undgå Facebooks algoritmer som vi kan hitta text men inte text i bilder och sånt. Och här känner jag också att det finns en, alltså vi som är intresserade av att bemöta det här, det är inte bara berättelserna utan det är också bilderna och bildspråket och kombinationer av bild och text som blir så effektiva för dem. Till exempel videon på folk som spelar att de har fått en massa vaccineffekter och andra typer av memes som skildes. Så det var mest en kommentar till ni andra sa innan. Men får jag bara då ska försöka vara jävelens advokat här lite grann. För om man vänder på det nu så står ju vi och pratar om de andra som tror på någonting som vi vet är fel. Ser ni vart jag är på väg här? Att vi pratar om konspirationsteorier som grupper av människor som tror på någonting för att de har blivit lurade och tror på det. På samma sätt som jag tänker mig att man pratar om oss oinvigda om man är inne i en sån grupp. Finns det liksom en risk här att man börjar liksom se det som att de är en grupp som är ett hot för att de tror på någonting som är fel och att vi också har den här typen av hierarkier utanför, eller vad man ska säga. Har du något där, Andreas? Ja, alltså absolut. I självfallet. Men alltså, problemet är ju dock då att vi, den moderna vetenskapen har varit verksam i cirka 500 år och man har fastslagit att det är solen som är i centrum av vårt solsystem. Vi vet att vissa saker fungerar. Och vi har etablerat vetenskapliga metoder för att fastställa eller för att approximera sanningen. Vi har skapat rättsliga institutioner under flera hundra år. Och då är det svårt att acceptera att åsikter som säger emot århundraden av vetenskap och av demokratisk utveckling plötsligt skulle kunna bedömas på samma med samma viktighetsgrad. Folk får jättegärna säga det och tro det, men det är svårt att acceptera att sådana argument skulle vara relevanta i ett demokratiskt samtal. Det är precis som när en galen makthavare i ett land i Östeuropa plötsligt menar att han kan åsidosätta århundraden av internationell rätt och krigets lagar. Alltså, med vilken rätt gör den personen det? Eller det landet det? Och det måste vi ju kunna bemöta och säga nej, det här är inte etablerad praxis. Det här är inte etablerad kunskap. Det här går emot det som vi har kommit överens om hur det ska gå till.
Är det någon, har ni någonting att tillägga där? Eller? Jag skulle vilja säga att det som jag tror att vi som står utanför konspirationsmiljön, kanske vår styrka är ju att vi kanske inte heller tror på den här så att säga, tankens renhet. Jag menar, jag tror att de flesta som befinner sig i det normala och det offentliga samtalet föreställer sig, ja, det finns meningsmotståndare. Det blir bättre i Sverige om jag höjer skatten, eller det blir bättre om jag sänker skatten. Men vi accepterar existensen av den sortens resonemang. Men befinner du dig i en konspiration så finns inte den här acceptansen. Det finns en tankens renhet i konspirationen som jag tror vi slipper som står utanför konspirationerna. Det är väldigt intressant, tycker jag. Och då igen, bara Kalle. Mm. Känner du igen det här från kommentarsfält och sådär? Ja, det slår väl an lite på det här med att det går inte liksom riktigt diskutera. Det går inte riktigt argumentera med de som är djupast innästlade i det. För de har rätt redan. Och de har hittat sanningen. Mm. Och den känns rätt. Den går inte att bevisa heller. Mm. Ja. Avsaknaden av bevis är det starkaste beviset för att man har rätt. Mm. Jag vill ju som sagt fortsätta. Men jag tänker att jag tar några frågor nu från publiken innan vi måste sen börja också summera och sådär. Här har vi den första som jag tänkte ta är, jag citerar nu, jag läser rakt av så att det inte blir fel. Vad är bästa sättet att bemöta en konspirationsteori? På vår kommuns Facebook-sida får vi sådana inlägg ibland och vi brukar uppmuntra till källkritik. Andreas, vill du börja här? Ja, det kan jag gärna göra. Jag brukar säga att det finns ju tre olika nivåer. Alltså, den ena nivån handlar på ett kognitivt plan om människor kan förstå och tolka information på ett rätt sätt. Den andra nivån är psykologiskt. Om jag är driven av rädslor och brusten tillit och har personlighetsdrag som gör att jag känner mig väldigt orolig eller har ett starkt behov att ingå i en grupp med ett särskilt budskap, då är det mycket svårare att komma åt. Och den tredje nivån handlar om existentiella saker. Om jag verkligen tror att världen är styrd av onda och goda krafter och Satan och Gud och svart och vitt. Och om bemötandet måste designas efter var på den här pyramiden eller i vilken kombination de här faktorerna uppträder. Är det kognitivt, psykologiskt eller existentiellt, eller är det en kombination av de tre? Så det är det första jag måste ställa mig. Och vad det gäller punkt ett, ja, då kan vi bemöta det med källkritik. Men handlar det om genuina rädslor, då måste ju rädslorna bemötas psykologiskt på ett helt annat sätt. Och handlar det om existentiella frågor, då handlar det ju om att du måste börja diskutera en människas världsåskådning. Jag bara får då så här, bolla dig vidare till Kalle igen, praktiker i den här frågan. Hur hade du gjort med det där som utgångspunkt? Nej, men det är en jättebra utgångspunkt. Och sen kan man också tänka att när man svarar någon i sociala medier, då måste man tänka att det är inte bara avsändaren som man skriver till, utan det är alla som läser det också. Och då kan man tänka att det finns läsare som är kanske i alla de här tre grupperna. Så man kan tänka att man svarar man sakligt så täcker man i alla fall in den här gruppen som den här lägsta gruppen. Och sen så tror jag att... även i vilken kategori man än faller i så skriver många ganska insinuerande och liksom välformulerat sådär. Alltså de kanske inte erkänner direkt att de tror att Bill Gates är en ödla. Men jag tror att de värsta lögnerna, när det är bara totalt tok, det tror jag att man bara ska moderera bort. Men annars försöka ha en dialog och försöka känna att man riktar sig till de där som kanske har rädslor och som kanske har fakta liksom, luckor. Mm. Empati, tålamod, öppenhet. De tre. Ja. Ja. Då kommer man ganska långt. Och det är som de som inte vill tro, de tror inte. Nej. Och då, ja, vad skönt. Vi gick från ett långt svar till ett mellanlångt till ett kort. Jag tyckte det var toppen. Men också inte glömma det förebyggande arbetet. Man kan liksom inte bara komma efter. Nu sprider de konspirationsteorier här och så kommer man efter. Man måste också jobba lite förebyggande, tror jag. Hur gör man det? Ja, men det var den här kartan här, känner jag inte igen, men jag tycker att den är väldigt, väldigt vettig. Att jobba, har man något turbulent i sin kommun eller sitt sammanhang och så vet man att det kommer komma lögner om det här, eller jag ser att den där grannkommunen har lögner om det här som sprids, då kanske vi berättar om det här.
hej alla, det skäls inga barn, men det påstås att det gör det. Och de här det finns inga bevis, men här är bevisar för att det inte görs det. Så var ute liksom innan det kommer, försöka omvärldsplanen? Ja, till kanske. Exempel. Ja. Men där tror jag Andreas också är en bättre expert på det där. Ja. Ja, alltså, precis. Som jag sa innan så kan jag tänka mig att det förebyggande arbetet kan ske på väldigt många olika plan. Mm. Och återigen, det kan handla om det kognitiva. Det kan vi komma till rätta med medieinformationskunnighet och med större källkritik. Men vad det gäller på det psykologiska planet, när människor har rädslor och är oroliga. Mm. Ja, alltså det är tror jag en större uppgift. Då handlar det på den här behovssidan hos mottagarna som jag visade innan. Hur vet jag hur opinionen och landet ligger där? Och vad det gäller existentiella frågor om människors världsåskådningar. Ja, styr vi rakt mot en systemkollaps eller inte? Hotar den stundande ekologiska apokalypsen eller ej? Kommer Gud straffa oss för våra synder eller ej? Extremt svårt alltså att förebygga på det planet. Men vi måste ha alla dessa tre nivåer i beaktande, för det handlar inte bara om att människor inte kan tolka kunskap. Det hade varit ganska enkelt. Mm. Per, har du något att tillägga? Kan jag ta nästa fråga? Då tar jag nästa. För då har jag en fråga, tror jag, som jag tänker rikta till dig. Det kan vara så att den är riktad till Andreas från början, men jag skulle vilja höra hur du ser på den. Befarar att vi slänger oss väldigt slarvigt med termen konspirationsteorier. Den används för att släcka ner samtal och blir en anklagelse så grov att det inte finns något rejält värde i fortsatt samtal. Hur ser du på det? Ja, jag förstår egentligen inte frågan. Själva essensen i demokrati är gnäll. Det är därför vi har en demokrati. Menar, demokratins essens, självaste djupaste syftet, att vi kan klaga på Palme eller Geijer eller vem vi nu vill klaga på. Mm. Det viktiga är ju att vi får fortsätta gnälla. Och det är det som statens uppgift är. Och liksom, men sen att då börja skapa system där det finns fantasier om att det är ödor eller Bill Gates eller judarna eller medelålders män eller cyklister som styr bakom kulisserna. Det är ju där som problemet uppstår. Själva oron och de faktiska problem som finns. Det kan ju finnas problem i socialtjänsten med hur fosterhemsplaceringar organiseras. Det ska vi fortsätta angripa. Absolut. Men det behöver ju inte betyda att det finns ett systematiskt system för att knycka barn från invandrarfamiljer. Men det är liksom, det är inte så att belägga någonting med termen konspirationsteori, det är inte ett hot mot. Jag tycker inte det. För att använder man det termen, då är man ju också tvungen att bevisa då att det här faktiskt är en konspirationsteori och inte att man försöker då undvika ett samtal om det folk faktiskt är oroliga för. Du nickade lite där också, Kalle. Alltså jag ser den här frågan lite då och då. Ibland är den genuint nyfiken ställd och ibland är det kanske en täckmantel för att få igenom att sluta kalla mina konspirationsteorier för konspirationsteorier. Så det beror på hur... Jag vet inte riktigt. Ja. Det är såklart man inte vill bli kallad för konspirationsteoretiker. Jag ställer bara genuina, viktiga frågor här. Så, ja. Andreas, ja. Ja, jag tycker att vi ändå måste ge beröm till den svenska opinionen, för att jag tycker vi har kommit väldigt mycket längre. Alltså, innan pandemin var det väldigt dimmiga uppfattningar om vad konspirationsteorier är. Och jag tror att det som den här personen som ställde frågan tänker på är hur bruket av termen såg ut kanske för 10-15 år sedan, där man lätt kunde slänga ut sig och säga men det här var en konspirationsteori. Men personer som slängde ut sig en sån här grej som en slags slagträ i en debatt kanske inte hade särskilt mycket på det torra med att verkligen kunna definiera vad det är. Så på den positiva sidan tror jag redan att vi under pandemin har lärt oss otroligt mycket om hur desinformation, missinformation och konspirationsteorier fungerar i det offentliga samtalet och hur informationspåverkan fungerar. Men att det sen fortfarande finns människor som där kanalen är helt öppen till rysk desinformation mot bakgrund av uppenbara krigsbrott, det är en helt annan femma. Men på det stora hela tror jag att det inte längre förekommer den här typen av attribuering som frågeställaren var ute efter höra och säga någonting om. Just det. Men, och, har vi något mer att tillägga på den frågan?
Nej, för då, jag har liksom en egen fråga då. Vad är det första jag som person ska göra om jag liksom stöter på någon som uttalar någonting som låter som en konspirationsteori som jag känner igen? Hur ska jag agera? Utifrån alla era perspektiv här, tänker jag. Vi börjar med Per. Nej, ja, jo. Så jag skulle väl säga att det är den grundläggande demokratiska frågan, och det är: hur vet du det? Mm. Och så sen fortsätta som ett barn och fortsätta med frågan varför då? Varför då? Och till slut så kommer du då förmodligen till en punkt där så att avsändaren av det här påståendet hamnar. Jo, det är för att det här sa, eller det stod på den här fina hemsidan och sånt där. Att det så att säga själva underordnandet under en idéproducent är det centrala i uppfattningen om vad som är rätt och sant, och inte liksom ett faktum, ett dokument eller så. Kalle, vad tänker du om det? Ja, jag tänker att det låter bra. Man ska vara nyfiken, ställa öppna frågor, vara också empatisk, förstå att det kan liksom vara viktigt att den här personen känner sig lyssnad på. Mm. Och sen inte liksom, självklart, som den där förra frågan, man ska inte avfärda varför avfärdar man allt som konspirationsteori? Man behöver inte säkert bestämma sig, det här är en konspirationsteori och den här är en galen människa jag står och pratar med. Man kan ju bara prova att vara öppen. Och sen också tänka på att beroende på var samtalet sker, att det är inte bara vi två som lyssnar, utan det är alla som lyssnar. Så, och det kan, tycker jag, ge mer tålamod och öppenhet. Och Andreas? Jag tycker det var väldigt kloka saker. Jag vill bara lägga till, och det är att jag tror man måste också veta var man ska sluta. För mitt eget bästa och för att jag kanske måste rådfråga annan expertis. Jag har ett exempel, och det är till exempel om jag som historielärare inte är superinläst på händelsen som leder till etablering av republiken Turkiet, så är det fullständigt meningslöst att jag går in i en diskussion och pratar om den konspirationsteorin, för att jag kommer inte ha den detaljkunskapen. Då kanske jag måste prata med min lärarkollega som är historiker och säga, finns det någonting vi kan göra i det här området? Det är sådana exempel som jag har fått höra av lärare till exempel, som där jag tänker mig, då backar man ur. Det är liksom inte lönt att ha den diskussionen här när man inte kan tillföra någonting där. Och för så hit men inte längre. Skickliga konspirationsteoretiker är skickliga på att leda in på sådana samtal där man själv känner att jag vill ju verkligen inte uttala mig själv om jag inte har. Och det tar sån tid, Nu kommer det på sån här, nu sitter jag och googlar i 15 minuter. Nästa fråga tar 5 sekunder, och det är helt ohållbart också. Så då måste man. Det finns ju ett element här också, att själva innehållet i konspirationsteorin, vad de konspirerar om, är inte så himla intressant. Det viktiga i som flesta konspirationsteorier är att mana fram bilden av den här ondskefulla sammansvärjningen som då förstör livet för hederligt folk genom vaccin eller genom att skapa en turkisk republik eller genom att landa på månen eller sånt där. Det innehållet i konspirationsteorin är ganska parentetiskt egentligen. Mm. Om jag bara då får vända på frågan, vad ska jag inte göra? Vad ska jag absolut inte göra? Säga att folk är idioter. Det ska jag inte. Nej, det tror jag absolut. Ja. Och det ser man ju folk tyvärr som gör då. Ja. Det tror jag verkligen inte. Andreas. Ja, det var ett väldigt konkret förslag. Jag ska inte ge en fortsättning på vad jag säger. Jag ska inte ge mig in på en detaljig diskussion om ämnen som inte jag behärskar. Mm. Så om inte jag behärskar sammansättningen av vacciner eller inte kan min turkiska nutidshistoria eller inte vet allting om månlandningen, då ska jag inte låtsas att jag själv vet. För att då får jag erkänna, jag vet inte, jag måste läsa på, och då kan vi ha en diskussion om det här igen. Men också, så det ska man inte göra, nej, tycker jag. Vi måste liksom börja avrunda. Så att jag tänkte att, så där, har ni en mening var som ni vill liksom skicka med eller sådär? Vi börjar med Andreas liksom igen, så går vi hela vägen tillbaka. Ja, större vaksamhet att inte falla i den popperska toleransparadoxens fälla. Och det kan man googla, gissar jag. Ja, bra. Och Kalle?
Ja, våga ta plats som privatperson. Ta till dig information, men våga ta plats. Det du skriver och dina inlägg eller dina kommentarer syns på Facebook och andra sociala medier. Och du, små bäckar kan bli till en stor. Så våga engagera dig. Och Per. Tystna inte. Tystna inte. Nej, det är jättebra också. Kortsummerat, det tycker jag är fint. Tack så jättemycket. Alla tre. Fantastisk presentation, Andreas. Och framförallt jättestort tack till alla som har följt oss online, tycker jag. Sånt här kan man fortsätta prata om i flera dagar, egentligen, tror jag. Och jag tror att det är viktigt att vi fortsätter. Så att om en vecka så kommer vi faktiskt ha ett tredje och sista event i den här serien där vi kommer prata om hur man stärker demokratin i en digital tid. Det kommer bli väldigt intressant. Så att in på hemsidan som jag tror att det finns en länk till i chatten just nu och anmäl er om ni vill titta på det. Också jättestort tack för alla frågor. Jag vet att det har varit ännu fler än de vi har kunnat ta upp. Hoppas att ni får svar på dem också. Och med det så säger vi tack och hej. Tack. Tack.